Del 2 då vi ska rendera partiklarna. Så jag går till After Effects, tar ett nytt projekt. Jag ska importera mina bilder som jag renderat. Så File, Import, File. Navigerar till mitt projekt, Maya, Projects, Particles, Images. Markerar den första bilden, ser till att jag har PNG Sequence förbockat, väljer import. Och när den här är vald, då kan jag se att den, dels så är det då 30 frames i sekunden och den har något som heter straight här, vilket betyder att den läser alfakanalen på ett visst sätt. Det här behöver vi ändra på, så vi högerklickar på över bildsekvensen och tar interpret footage main. Och istället för straight så väljer vi pre-multiplied, så kommer den blanda det med svart istället, och här så väljer vi 24 eftersom det var den framerate som vi hade. Och så tar vi OK. Tar partikelobjektet eller sekvensen, drar ner till new composition button. Så blir det då en komp som heter samma som mitt min sekvens. Jag kan namna om den här genom att markera den, trycka enter, och så kallar vi den för bara particles istället. Så scrollar och då ser vi här att den är relativt tunn i sin i sitt ljus där. Så jag skulle vilja öka på lite grann. Så jag markerar den här, trycker Ctrl D för duplicate. Och den här övre utav dem, där vill jag välja additive istället. Beroende på om man nu har, att man inte ser den här menyn, så får man klicka på toggle switches modes och så får jag upp additive där. Och kan vi se att ja, men det blir lite starkare. Jag tar och väljer den här additive-varianten och så tar jag Ctrl D. Säg 5 gånger till så det blir lite starkare. Tar och sparar det här också, så tar jag Save As. Jag flyttar det till samma ställe, mitt projekt. Jag gör högerklickar, väljer New, gör en mapp som heter After Effects. Så där. Och det här projektet är ju Particles. Så. Och de här kan jag nu mappa ihop till en pre-compose, alltså till en pre-comp. Så jag markerar alla de här och så tar jag på layer och så går jag på pre-compose och så väljer vi pre-comp additive. Så. Den här, och det är ett sätt att minska ner så det inte blir så många. Typ som att lägga det i en mapp. Den här kompen nu då, den här kan jag lägga lite glow på. Så jag letar upp här min effects and presets, söker efter glow. Tar stylize glow, drar ner till den här. Så. Och då såg vi ju redan att det blir lite skillnad om jag tänder och släcker effekten. Effekten har då en threshold, vilket betyder att den kan påverka vissa ljusvärden. Så 0 så påverkar den alla ljusvärden och 100 så påverkar den väldigt mycket färre liksom. Så man kan leta efter ett tröskelvärde, ungefär säg 75 här. Ja, det var ju tvärtom. Så här, 0 påverkar alla på 100. Ja. Så vi säger 75 ungefär för att få lite variation i det hela. Säg där. Radius är ju helt enkelt själva halon som bildas. Så lite lagom, och det här beror ju på bildupplösning och så vidare. Vi sätter 5 för tillfället. Och glow intensity är ju hur mycket den här tar i då. Så jag ökar den lite grann. Kanske 4.
Så. 10 säger vi. Och så kan man tända och släcka den här uppe för att se vad blev det. Så den här vill jag göra en till en kopia på. Så jag tar Ctrl D. Och den under utav de här, den renamar jag genom att trycka Enter. Och så kallar vi den här för Glow 2. För att sätta ett annan typ av glow på den här. Och jag söker efter det här i presets och så skriver jag Radial Fast Blur. Och så drar jag den till den som heter Glow 2. Och då har ju den helt enkelt en mer så här radial pryl på sig. Vi kan ju provtitta genom att trycka spacebar. Ja, det här blir ju lite för mycket. Så jag sänker helt enkelt amount till testa med 20 istället. Så kanske till och med ska sänka glowet på den här så att det inte blir så mycket. Så 5 och 2. Och så tar vi den här radial, sänker jag till 10. Så att det inte blir för uppenbart. Typ så där kanske. Och när jag är nöjd så sparar jag förstås. Save. Går till projektfönstret. Markerar kompen Particles. Går på Composition. Add to Media Encoder Queue. Så startar det programmet och den kommer hamna här alldeles strax. Och så väljer jag H264, vilket är då en tittkopia, MPEG-4. Match Source High Bitrate ifall det brukar vara default. Och här klickar jag så att den här lägger sig där jag vill. Och jag placerar den i min After Effects mapp i mitt projekt och kallar den för Particles, Save, och så grön pil för Render, och så renderar den snabbt också, brukar det gå. Gå till Documents, Maya, Projects, Particles, After Effects. Och där är den färdig. Och då kan jag titta på min film. Så, då är vi färdiga.